I mind, I'm on a distance weapon. Det var ju skott från huset åt det som skakt. Mm. Sån är det som var till det alltså. Det är det rein. Jag såg nog. Ta inte här någon satans distansvapen, jag inte. Haglo pistol, bara wow. Jag skulle kunna gå ut närmare Lambert eller något, jag vet inte. Det är farligt. Det är rein. Kanske kommer komma bakifrån. Man kan... Ja, vet du, man kan ju inte som push nu igen framåt. Vi springer bakåt då. Försöker ta det. Headshot. Jaha. Akte det så. Ja. Ja, det kom till det ifrån. Mm. Så nu är lockbait dock 6-6. Headshot på det som var till det. Akte det. Var är jag det börja? Ja, ena igen. Du vill använda Haglo eller Nitro Express Rifle eller det som är någon hårdare. Det låter som en Haglo. Ja. Jag har skjutit upp efter en Narsis på en. Headshot. Jaha. OK. Headshot. Jävla mycket fönster och ställ dig kan gå ut och du vet vad man är. Det ser ju inte som halde bounce. Headshot. Satan vad du nu får av dig nu. För helvete. Jag kan gå på det här. Ja, Nana hade tog meta. Uppercut. Nana kom ut på balkongen eller någonting. Nana dog. Jag dog. Var det du? Jag dog. Jag ska man kalla till dig nu. Okej, bounce finns att plockas upp. Men skott är jävla. Headshot. Alltså vad satan är det med det? Fortsätt bara, är bra. Mer ammo men inte nå jävla HP-kring. Skjuta runt hela stället. Alltså bra träff, för helvete. Perkele var lite liv man lämnade med, what the fuck. Möter han pluggis där igen. Träffa 2-3. Och han skjuter mig genom dörrarna, what the fuck? Vad är det för pluggaste som vet att man... Alltså vad är det för vapen headshot. Som pushar upp? Ja, nacketa till det. Tycker ni hos det? Stod han upp i huset?